Att vara eller inte vara, det är frågan. Mån ädlar att lida och fördraga. Ett bittert ödesdyng och pilar, eller... Att ta till vapen mot ett hav av kval. Och göra slut på dem med ens. Att dö. Att sova. Inte vidare. Att ut i sömnen domna hjärtekvalen. Och alla dessa tusental av marter. Som är och köttets arvedel. En nåd att stilla bedja om. Att dö. Att sova. Sova. Kanske också drömma.